vet inte det, Håkan kommer nu. Ja, men ja, det har vi talat om, Lina. Lägg den var du vill, bara du kommer så. Kom en... Pojkarna kommer dig. Ja, men jag ska vara med när du köper barn. Jag går till med tand. Allt är modernt. Sune! Snabbt, då kan vi inlåsta i grottan. Och magiska häxor har tagit Joakims turkrona. Jag måste hjälpa. Håkan! Vi ska inte till Ankeborg. Men säg inte så. Pojken, älskade pojken min. Ett beslut är ett beslut och ett beslut håller man sig till. Okej? Okay? Kom nu. Vad mycket folk. Ska alla dem till Grekland? Nej, de ska till olika ställen. Kolla. Schweiz. Vad är det för något land? Schweiz. Ja, där pratar de ett konstigt språk som heter joddling. Ja, det låter ungefär så här. Joddladenidio! Ja, och så bor de på bergstoppar. Så de är jättebra bergsklättrare. 35! Ja, det är jag. Lite ögonblick bara. Vi kan bara diskutera en sak bara. Om vi tar bort den här posten, alltså om vi nöjer oss med två sittplatser, så kan ungarna kan stå. Vi kan stå i omgångar. Då kan ni ju få in fler personer i planet och få in pengar på det sättet. Förstår du vad jag menar? För det andra, mina ungar är nästan alltid i cockpit. Tittar hur chauffören gör. Du, minsta grabben, han kan gå som handbagage. Det har han gjort förut, sådär. Så att det är inga problem. Och sen, ingen mat på planet. Det tar vi med oss själva. Då kommer jag i alla fall fram till... Nej, så bara, så. 22 papp. Ska vi säga det? 22. 25. Tyvärr 35. Och så tillkommer avbeställningsskydd. Kolla, Sune. Jobba, lite gick ihop. Nu tycker jag att du är lite vrång. Får jag smaka? Mamma kommer bli vansinnig. Ja, jag vet. Men vi har inte råd med Grekland. Särskilt inte nu, Håkan. Det är klart att få smaka. Kom, grabbar. Håkan! Kom nu! Vi kanske ses i Grekland nu då? Ja. Hej, hur var det i stallet? Bra. Vad är det där? Det där, det är vårt hem de kommande veckorna. Men Grekland då? Grekland, ja. Det var tydligen för dyrt så att... Ja, vi får vara blekast i kvarteret i år också. Som alla andra år. Vänster, Sune. Vänster. Så. Och så rakt fram. Rakt fram. Men snett, ja. Jag hatar dig! Jaha. Sätt ner den här. Karin?
Ja. Om jag bara får störa dig några minuter. Jag har en liten present som jag hittade i en sån här second hand affär inne i stan. Jag bara tänkte ge dig som en liten kompensation. Det är en gammal sollampa. Här ser du en finess. Det här är en avståndsmätare för att undvika brännskador. Ja, du kan se själv. Det är en liten lapp med här också. Som jag... Sol i sinne, brun inne, Rudolf. Ja. Mamma, är du ledsen? Nej, Sune. Mamma är rörd. Är hon glad nu? Så du, Sune, om några år, när du har blivit lite äldre, då kommer du också att förstå att kvinnor, var är padden, Sune? I garaget, tror jag. Ja, vi går och hämtar den. Vart är ni på väg? Gissa tre gånger. Ja, vi ska... Väck oss när det är dags att åka. Men vi ska ju köra nu. Va? Kan vi skoja imorgon istället? Familjen, lyssna nu. Nej, men... Snälla familjen, lyssna nu. Klockan är 5. Vi måste iväg innan den tunga trafiken kommer ut på vägarna. Kom igen nu. Ja. Rudolf? Ja? I så fall så vill jag köra första biten så jag får sova sen, okej? Okay? Jaha då. Hopp in, Karin. Jag backar ut dig. Jag ställer mig här, så du... Det är fritt nu, Karin! Karin! Ja? Sätt på! Okej! Okay. Backa på! Karin! Ja, vänster! Stopp! Lite mer! Vad säger han för någonting? Jag tror han sa back, mamma. Back. God morgon. God morgon. Jo, fru Gunnarsson, alltså, jag kanske ska påpeka, jag försökte inte stjäla den här för att vi har en egen som i och för sig kommer att vara rätt tom, för vi åker bort på semester, så att det blir lugna gatan nu. Ja, då återstår väl bara för mig att överlämna ett morgonfärs. Aj! Aj!
Karin. Vatten, tack. Men. Vad kostade rutan? Vilken ruta? På resebyrån. Så. 8 000. Karin, älskling. Hur det nu än går så vill jag att du ska veta att jag har alltid älskat dig. Mm. Och barnen. Mm. Och dig. Ja, det blir nog bra. Doktorn kommer snart. Mm. Varför dröjer han så? Sune! Sune! Pappa. Nu ser jag dig. Sune. Kan du göra mig en sista tjänst bara? Kan du gå ut i korridoren och se om du ser någon läkare och säga att det är ganska bråttom? Mm. Ja. Mm. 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 Mamma? Ja. Eller jag. Vad kostade brevlådan? 400. Hur så? Nej. Håkan. Jag hörde en stor jävla cementblandare och blanda gips. Och mitt i detta kaos, och vem kommer där om inte Ingmar? Stenmark alltså. Och frågar om jag ska med ut på en sväng. Ja, visst kan jag väl säga. Jag menar, en och annan strövviner, vad är det? Är det mat i den där? Nej men käre lille vän, det här är ingen matvagn. Va? Här är inälvor på folk. På väg ner till labbet för analys. Men då kanske du är doktor. Det är jag säkert, ja. Då måste du hjälpa min pappa. Han ligger där borta och är jättesjuk. Mm. Gud! Är det här borta, sa du? Ja. Gud! Gud. Vad var det här då? Åh, kexchoklad, då har du där. Vad konstigt. Men det där är också gott. Då tycker jag du ska smaka lite om det nu är så gott. Ja, ta då. Kom igen nu då. Du är dum i huvudet. Su. Su, nej, vi ska gå nu. Ta det här!
Det här är fullständigt alltså. Ser du något tåg, Karin? Inte jag heller. Alltså, det... Miljoner arbetslösa, men de här får hålla på. Vart är vi på väg, Karin, när vi inte längre kan lita på våra statliga företag? Vart är vi på väg? På semester, älskling. Ja, jo, men vad väntar vi på då? Nej. Ja, förlåt. Ja, jag är på väg. Leffe. Vad lagar du för någonting? Spindelknut. Har du någon mamma? Ja. Blir man inte skitig då? Jo, det blir man. Har du hår på snoppen? Va? Skit i det du. Är du en raggare? Nej, det... Var kommer bilen ifrån? Polen. Min pappa säger att man ska köra Volvo. Varför gör inte du det? Det är för att jag inte gör det. Får man ta en sväng? Nej, det får man inte. Men snälla. Nej, säger jag. Nu tycker jag du är lite vrång. Jag kommer inte på det. Vem är det du liknar? Ja, jag vet, du är kändis, säger du. Är det någon sångare du tänker på, eller? Ja, kanske. Var det Andersson, sa du? Ja, precis.
Rudolf Andersson. Fem personer, tält. Nej, det är husvagn. Den är inte större än ett vanligt tält. Det blir lite billigare så. Jag har en veteranare, ja. Du får dem för tältpriset. Ja. 7 dagar, det är bra. Då hinner du undan innan tyskarna kommer. I år blir det hejsansvejsans. Det är en villaförening från Düsseldorf. 200 husvagnar. Oj, oj. Men de har pengar. Köper sånt där. Ja, vi har egen tillverkning. Myndigheterna har tröttnat på att tyskarna plockar ner dem ut med vägarna så vi får sälja dem istället. Exotisch, säger de. Det betyder bra på tyska. Fan, de kommer på den här kändisen. Ja. Det kanske är den här John... Vi har... Give peace a chance. Holman. Nej. Ni är tvillingar, va? Tom Jones. Ja. Ja, som sagt, jag hoppas att ni ska komma att trivas här. Tack ska du ha, du. Det är bara fråga efter Rune om det blir några problem. Sven Bertil. Nej, Rune. Får man ta? Nej, för helvete! Tack. Du kanske också gillar bilar, va? Ja. Ja, jag håller på att fixa lite, men den är inte klar. Men ja, sen kanske man kan få bjuda på ett åk. Kanske det. Jag vill också ha ett åk. Han med. Kom, kom. Ja, det är... Det är oxblod, va? Metallic. Cutlass-modellen. Ja, just det. Firestone. SS-sule. Däckas. Alltså. De är olagliga. Men... Det skiter jag i. Då kan vi se. Akta här. Så här. Ja, så. Ja, skinsäten och så. Vad heter du? Anna. Ja, Leffe. Så här, har du spår. Ops! Så kan jag åka med... Så här, vet du. Ligga så här, köra. Och så är ratten här lite mindre än original. Så, air condition. Där är ni. Var är Anna? Va? Så, vänta. Du kan komma in lite så här. Ops! Ops, så här. Ja, jag ska använda det. Hej, mamma. Det här är Leffe. Hon håller på att visa sig. Leffe, ja. Det här är Anna, min dotter. Hon är 14 år. Kom nu. Kom nu. Men mamma, han skulle ju bara visa sig. Ja, jag vill inte höra. Kom nu. Slut. Karin! Ja, det är ju ingen gasol. Jo då, vrid knappen åt höger. Vrid så... knappen åt höger, säger jag. Ah! Ah! Vilken låga. Vad är det nu då? Mat!
bara lite mat åt mig också. Ska jag ta den där? Ja, ta mig istället. Så. Hej. Den bleka månen lyste över det gröna drakblodet. Och när prinsen för tredje gången stött sitt försilvrade svärd i drakens hjärta gav draken upp andan med en hemsk rossling. Och så kunde prinsen äntligen rida fram till slottet där den vackra prinsessan hölls fången. Han steg ner från den vita hästen, tittade längtansfullt upp mot prinsessans fönster och började sjunga. Grabbar, går mamma och jag på en liten promenad och när vi kommer tillbaka så vill jag att ni ligger. Helst sover. Okej? Okay? Det har varit en lång dag för oss alla. Ja, men pappa, jag vill sova i förtältet. Nej, Håkan. Jag sover i förtältet. Det är alldeles för varmt för mig, den där husvagnen. Spring iväg nu. Okej. Okay. Nu är det dags att sova. Godnatt. Var ska vi gå då? Ni på stranden? Nej, det är så mycket folk där. Ja, vadå? Du har väl aldrig haft någonting... Jaha, ja. Mm-hmm. Där då. Du kan hålla i mig. Gärna. Det blir bra. Vadå? God morgon, älskling. Titta. Solvarmt, härligt. Århundradets kallaste natt. Och så myror. Miljoner myror. Pissmyror. Och fy fan vad det kliar. Du, Karin, till och med i gipset har jag myror. Det är en hel myrvägg ner här. Jag kommer ju inte åt med 250 spänn. Det skulle de ha! 250? Ingenting kan de klara av, men skatt! Det ska man betala till de där klåparna. Alltså, hade jag den där humbugläkaren här så skulle han få se... Se god dag! Det var ju verkligen ett sammanträffande ju. Jo, det kan man. Lugnt. Hej. Karin, är det... Hej, Elisabeth. Ni måste ha kommit igår också, ja. Ja, det gjorde vi bort där borta. Ja, det är fint för barnen här och rumla runt. Ja, verkligen. Skogigt och dant, ja. Så är det ju alldeles för varmt att åka söderut så här års också. Precis vad vi sa till varandra. Vi hade från början tänkt åka till Grekland, men det var ju alldeles för varmt. Så att vi tänkte Sverige är ju ändå himla fantastiskt så här år, så att vi valde att damma av den gamla husvagnen och åka hit. Eller hur, Anna? Ja då. Ja. Ska vi? Ja. Ja, jo, tack förresten. Tack för jobbet med foten. Mycket bra. Det glömde jag kanske säga senast. Det är jättefint. Jag känner ingenting. Den är helt avdomnad på något konstigt sätt.
Nu har jag ju också väldigt bra läkkött. Det har jag alltid haft. Det sa de redan på BB. Alltså när jag föddes sa de det till min mor. För de fick ta mig med sån här... alltså både tång och sån här sugklocka. Så att jag hade väl... i princip... bananskall upp till mellanstadiet, men det... Men Håkan! Skämmer ut oss. Det är ingen fara. Han tycker om potatis. Ja, trevlig sommar. Där. Hej. Så lång. Jag skäms. Karin, det var väl inte så farligt? Jag kan gå tillbaka och be dem om ursäkt om du vill. Gör du inte. Upp. Ja då. Ja, tack ska du ha. Vad jag så för? Jo, förstår du. Om du ser en svart katt gå över vägen så betyder det otur. Men om man spottar tre gånger över vänster axel så händer ingenting. Det där är bara skrock. Ja. Men jag har faktiskt klarat mig ganska bra hittills. Kanske just för att jag är lite skrock. Åh, herregud. Det är 7 års olycka. Ge mig saltet. Men fort, ge mig salt! Men Rudolf, det är bra nu. Kom nu. Sätt dig här. Så, vill du ha kaffe? Nej, tack. Ja, det är bra för nerverna. Sune, du har inte ätit frukost än. Karin, han klarar sig. Men vadå, han behöver fibrer, pojken. Så, varsågod. Ja, det är klart. Sune! Vänta lite. Vad är det du ligger och tittar på hela tiden? Jag tittar väl inte någonstans. Karin, du ser väl vad det är du ligger och tittar på? Rudolf, är du svartsjuk? Nej, men jag ser ju vad jag ser. Men älskling, vad har de där små pojkarna som inte du har? Nej. Det är...
yxan av sen. Det gjorde ingenting. Hoppas tant inte gjorde illa sig. Tant, bra. Tant. Kanske någon som vill vara med? Ja, men bara om jag vinner. Ja, du behöver nog lite hjälp om du ska vinna. Anna, nu går du inte för långt. Du är bara 14 år. Du kan ju spela med mig. Okej, grabbar, nu kör vi! Ja, jag kommer snart tillbaka. Hello. Excuse me. The ordinary personnel is behind the house making cement for German people. But just press the button and Rune will be here like a Scot. Well, take it easy. All we want is coffee. Yeah, take it. It's yours. And I'll have one of those. Oh, yes. By the way, what do you call those?
We call them No. We call them wienerbröd. Wienerbröds. Oh, no, you don't. Men vad i helvete? Ni får ju ställa er i kö och betala för kaffe. 22 kronor kommer med. Jag ser nog på tv nu. 14 kanaler minst. Mm. Staket har de. De är säkert jätterika. Är man det om man har staket? Tror det. Jag vill också ha staket. Jag är snart trött på den där. Jag med. Men du, om jag lägger mig på vägen och låtsas vara överkörd och så går du ut till polisen, så syr de in honom på livstid. Är du dum eller? Tänk om den här dåren kommer tillbaka när du ligger där och gör hos polisen. Ja, men då blir jag ju rädd ju. Och då känner han sig som en mördare. Och jag kan ligga jättestill. Det lärde jag mig på dagis. Kolla! Kolla! Tjena! Håkan! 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 Vakna! Det här ska han få far för. Ja. Kommer. Vi får fundera ut något, Håkan. Stilla, stilla. Det är stjärna i boken, Håkan. Suverän bogsträng. Suveränt. Okej då. Jag vet inte. Ta lugnt, ta lugnt. Ta lugnt. Hörni, pojkar. Lyssna nu noga. Det här är ingen leksak. Det är ett vapen. Nu testskjuter jag den här bågen. Får jag en pinsur nu? Ser ni trädet där borta? Mm. Lite utrymme, tack. Är det min tur nu?
Har det damer? Ja, titta här. Kock. Men det där kortet du har också. Va? Det begriper jag inte. Men titta Rudolf. Nu kommer den där raggaren igen. Han heter faktiskt Leffe. Han borde skjutas. Ännu värre. Han borde dödas. Vad är det för fel på honom nu då? Jag tror att det finns vissa här som vill åka med honom när hans bil är färdig. Begriper inte vad det är för nöje att åka omkring en sån här vrålåk. Så ni har aldrig varit unga ni då? Jo, lilla gumman, vi var unga vi också. Men vi ägnade oss åt karaktärsdanande saker. Va? Ja, vi höll på med scouting, blockflöjtsspeleri. Ja, men älskling, då var vi ju små. Kommer du inte ihåg när vi förlovade oss den dagen? Ska vi ta en vända till? Nej, vill ni höra? Vill ni höra? Ja. Jo, det var så här. Det var en dag jag var på väg ner till kiosken och köpa mig en pucko. Gud. Och då kom han. Pappa alltså. Oj då. Kolv, kiosks, helvete. Har du lust med ett åk? Nej, jag har inte råd. Ja, men vad har du där då? Vad brukar du ha där då? Ja, men det är bara en femma, den ska räcka hela veckan. Det räcker för lilla svängen. Det räcker. Karin, det är tionde gången va som vi... Så jag tänkte det skulle passa bra med en sak till dig. Ja. Hålla handskfacken. Rudolf, en förlovningsring. Jag har köpt den själv ner. Tutan. Så är de
romantiskt. Visst var det? Åh, älskling. Vad är det här? Nej, men... Åh, vad fina. Får jag se? Ja, visst. Vad har du köpt dem? I Paris. Det var när min pappa jobbade där. Thank you.
gubben sitter du här? Sune? De är borta. Vilka? Har du 5 kronor, va? Nej, men du sover, du drömmer, lilla gubben. Kom, kom, vakna så. Vi ska gå och lägga oss. Så. En dröm. Måste du jobba på semestern? Jobba? Nej, jag samlar på såna här. Och vissa är faktiskt riktigt värdefulla. Är den där värdefull? Jo, om man tittar på serienumret så ser man att den här, den är gjord i Grekland. Faktiskt riktigt ovanlig i Sverige. Vill du ha den här? Ja. Ta den då. Är den värdefull? Ja. Hur kan du veta det? Den bara är det. Får jag behålla den? Ja, hej. Ja, jag kommer snart. Hej då. Jag måste gå hem och äta. Hej då. Hej då. Vi ska snart åka hem. Vi är med. Hej då. Hej då. Ta så många du vill. Har du snott dem? Nej, nu jävlar.
Det var så konstigt eftersom jag var drygt 2 meter på den tiden. Du ljuger! Nej, det gör jag inte. Sen fick jag normal längd eftersom jag fick en hiss i huvudet. Är det sant? Ja, men det är klart det är sant. Har jag någonsin ljugit för er pojkar? Jo, det har väl hänt. Sportspegeln gjorde ett 1 timmars specialprogram bara om mig. Mycket höga tittarsiffror. Hej älskling, hej. Vad var jag sa? Oh, du måste vara jättetrött nu. Kom och sätt dig. Barn, det är pappa-time. Va? Karin. Sitt ner så. Ja. Så, här har du en kall öl. Och sen är pipan stoppad. Så, akta så. Stopp allihop, stopp. Älskling, vad är det? Vadå? Karin, vad är det? Ja, det är... Till familjen Andersson. Inbjudan.
På avskedsparty till Lenny och Betta. Klädsel, kavaj. Vad är det här för snobberi? Den fan har med sig en kavaj på en campingplats. Du har. Jag har packat ner den. Ja, snälla. Snälla, kan vi inte gå? Han har väldigt god potatis där. Ja, Anna. Ja, men jag vet inte att vi kan gå en stund. Men tänk på att du har långt att köra dagen efter, Karin. Sune. Ja? Bläddra. Skaffar du bygga, Håkan? Nej, det går ju bara sönder i det. Men du, jag tror jag vet ett sätt som får att hålla bättre. Pappa kan hjälpa och gräva lite. Vad är det här? Jag har mig uppsatt. Okej. Här har du grabben. Du hör. Ser ju inte att jag var ensam. Maka på dig, grabben. Du har jobbat hårt. Det är ingenting. Du samlar väl inte på fantomenringar? Men de på framsidan då? De har vi inte haft många år. Men de här finns. Gillar glitter. Får de glitter då blir de som vax i nävarna. Det blir jag inte säga till dig. Du är en sån där tjejtjusare. Ja. Vi skulle ha någonting att lägga glittret i. Det är viktigt.
Här. Mm. Så. Jättefint. Jättelångt. Jag kan börja med den där. Så. Den där. Så där fint. Måste du ha jeansjacka på dig? Så, kom nu. Är vi okej nu? Ja, kom nu. Så uppför vi oss. Nej, men vad... Nu. Så där, ja. Vad roligt att ni hade vägarna förbi. Hej! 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 Fram, välkomna, välkomna. Ja. Välkomna. Välkomna. Hej! Oj, oj, oj. Oj. Ja, nej, vi tar det lite enkelt så här. Så vi har fri bordsplacering. Ja. Karin? Jag kan ta den där. Så gjorde jag. Du klarar dig utan det. Ska du ha? Jag kan ta ett. Ett ögonblick, Karin, så ska vi ordna det här. Så ja. Och där satt hela härligheten. Hoppsan här. Förlåt mig, förlåt mig. Vi går stickorna. Jaha. Ja, nu ska vi se om vi kan hålla till godo med vad vi har kraschat ihop ur lilla skafferiet, så att säga. Ja. Det här, Håkan, är till dig. Hoppas det ska smaka. Nej, nu får ni vara så god och hugga in, som skogvaktaren sa. Cornelia, kan du skicka mig? Ja, den här grisen har sprungit förgäves, du. Ja, men det här är rådjurssadel. Får de att rida på? Ungar, de är så härliga. Nej, det ser fantastiskt gott ut, ja, måste jag säga. Och gratis. Men inte prata med mat i munnen nu. Ja, men det är bra nu när snösterfarsan börjar kryta. Är hur, pappa? Håkan, tänk på veckopeng. Men du sa ju så. Vill du veta hur mycket vi hade tjänat på att åka till Grekland istället för... Titta en gång. Nej, men... Kom jag åt knappen. Alla siffror borta. Är det inte för rajligt? Det var ju för smärligt. Lägg av. Anna, jag vet inte om... Mamma och jag har berättat det, men vi hade tänkt på en liten moped kanske till 15-årsdagen. Åh. Oh. Tack. Ja. Ni har inte synts till på stranden. Har ni badat någon annanstans, eller? Ja, det har vi faktiskt. Ja, vi har gjort en hel del utflykter faktiskt. Bland annat var vi på Högernäs slott. Jag vet inte, har ni varit där? Nej, det har vi inte. Nej. Har ni missat något alldeles enastående? Det står ett av våra bäst bevarade renässanslott överhuvudtaget. Ja, men golfbanan alldeles intill. Rudolf, spelar du? Ja. Handen på hjärtat, Rudolf. Vad har du för handikapp? Jag har väl inget handikapp. Ja, jag har ju det här med foten, men det är bara tillfälligt. Foten är väl, herregud, inget handikapp. Eller ja, det blir det ju, så det blir ju. Mamma, får jag gå från bordet? Tulo mellan knäna, Anna. Va? Ja, du vet mycket väl vad jag pratar om. Så. Ungdomar. Karin, en äkta Chateau de Neuf du Papp, 1964. Känd för sin rika arom och sin mycket, mycket fylliga kropp. Det där tycker jag vi kan låta tjejerna ha för sig själva. Då vi grabbar. Någonting lite starkare. Botten upp, Lenny. Skål ska du ha, ja. Varför det heter absolut Jonssons?
Nej. Jo, därför att man blir absolut full. Blind. Rudolf, drick inte mer nu. Du vet hur du blir. Du vet hur du blir. Nej, hur blir jag? Larvig och ser dubbelt. Så blir du åksjuk imorgon också. Nej. Hej, hej. Skulle komma först imorgon ju. Ja, jag vet, men det var ju sånt ös i den gamla skor så jag kunde lika gärna köra hela vägen. Hej på er förresten. Jag heter Kenny. Ro till Lenny. Jaha. Ja, grejerna har fungerat. Jo. Här har ni bullat upp, säger jag. Och vinskåpet har ni hittat också. Ja, men det gör ingenting. Det är helt okej. Hej Cornelia. Hej. Hej. Kommer du nu? Ja, jag fick när jag återbud bland patienterna så jag tänkte jag kan lika bra åka idag. Jaha, du är också läkare? Också. En kollega, vad trevligt. Var jobbar du någonstans? Nej, jag menar med Lenny. Ja, ja. Det är han som har gjort jobbet med foten här. En ganska otäck olycka faktiskt, det var min hustru som skulle backa. Jättefint jobb Lenny. Hej. Hej, hej. Kan du vara snäll och lägga upp foten här? Ja, visst. Var ska vi gå? Vi ska inte gå någonstans. Jag ska gå. Då måste jag ha nu. Okej, då välj något fort. Att du ska bädda min säng ända fram till jul. Gipsa folks fötter ska fan inte amatörer göra. Gör det ont? Nej. Håll i honom. Såja, Rudolf. Gipset, Rudolf. Hur känns det? Kan du röra på foten? Jag ska försöka. Jag ska försöka. Här. Nej. Du måste vänta.
Karin, det är dags nu. Säg av! Varsågod. Thank you.